God kväll Stockholm, det här är programmet av stockholmare för stockholmare. Thomas Kvarnkullen heter jag och det här är vårt innehåll ikväll. Snart inleds jobbsatsningen i Stockholm, så ska 8000 bidragstagare sättas i arbete. De har tröttnat på gnäll och protester, vill ha fler gallerior och skyskrapor i Stockholm. Torsdag kväll i Kanal Lokal Stockholm, stockholmarnas egen tv-kanal. Välkomna hit. Nu ska vi byta ämne. Stockholmarna har blivit ett protesterande folk. Det har vi pratat en del om här i Stockholm idag. Ett av de mest tydliga exemplen är vid Odenplan, där planerna på en ny galleria möts med starka protester. Men nu finns det de som har tröttnat på att nya förslag hela tiden möts av motstånd. Anders Gardebring och Regina Kevius, välkomna till Stockholm idag. Är stockholmarna för gnälliga? Ja, lite så tycker jag faktiskt. Det finns en väldigt negativ grundinställning till nya projekt. Och ofta tycker jag också att man har en rädsla för att det är nytt, utan egentligen titta på varför är man rädd. Ni har ju startat en förening som heter Jibby. Mm. Vad betyder det? Det betyder Yes in my backyard. Och den startade vi eftersom det är väldigt många som vill komma till Stockholm. Det är många som vill bo här, det är många som vill plugga här, arbeta här. Och vi tycker att det är viktigt att man tar ett helhetsgrepp för att gynna då Stockholm. Och för att staden ska få växa, utvecklas och för att människor ska kunna bo här. Hur vill vi att Stockholm ska se ut om 10, 20, 30 år? Och det är ingen som kämpar för det här idag, menar ni? Nej, det man ser i media, det är ju de som är negativa, som protesterar. Det ligger ju i sakens natur också. Det är ju det som är intressant ofta. Så att vi vill lyfta fram en positivare grundsyn, helt enkelt. Att vi vill se Stockholm utvecklas och bli en bättre, en större stad med fler människor, större utbud. Och vi har ju alla ett gemensamt ansvar för att Stockholm ska kunna växa, ska kunna locka hit människor och att man planerar utifrån ett helhetsperspektiv och inte utifrån vad grannen tycker om den lilla plätten. Vi pratade om att man ska inte planera Stockholm ut ett lapptäcksperspektiv, utan vi ska ta ett gemensamt ansvar. Ni som många andra finns ju på Facebook. Där har ni en grupp som ni ligger bakom som heter Stockholm, inte Bullerby. Vad menar ni med det? Ja, det är lite den här småstadsmentaliteten som ofta dyker upp i diskussionen. Att nej, men vi vill inte förlora småstadskänslan i det här området. Men Småstockholm är ju en storstad. Varför ska man eftersträva småstadskänsla i en storstad? Jag förstår inte riktigt det argumentet. Då kan man väl bo i Nyköping till exempel, om det är nu där man är ute efter. Och det är inget fel i det. Men man vill olika saker. Men vid Odenplan till exempel, där många har protesterat mot att deras område ska förvandlas till en byggarbetsplats många år framöver. Är det konstigt att de protesterar mot det då? Nej, det är väl inte konstigt, men Citybanan ska ju byggas. Jag menar, det är ju väldigt konstigt om några protesterande kring Odenplan ska kunna stoppa hela Citybanan, som är ett enormt projekt för hela Sverige. Det är ju jätteviktigt. Sen finns det ju olika åsikter om gallerian i sig, men det är ju inte bara där protesteras mot, utan det är ju själva byggnationen i sig. Det är ju där som mycket av kärnan ligger av kritiken. Gallerian blir ju mer ett sidoprojekt som man ofta använder som något slags argument. Sen finns det ju de i vår grupp som tycker av, det finns ju olika åsikter om gallerian även inom gruppen, men man har ju alltid en positiv grundsyn till förändringar. Det är det som är det viktiga. Men det måste ändå vara bra att människor ventilerar vad de tycker så att det blir en debatt. Eller hur resonerar vi vill ju föra en dialog. Men idag har väldigt många projekt förhalats, försenats. För att man bara har sett till lokala kvarteret. Vi vill att vi ska se en helhet. Att vi ska kanske ha samrådsmöten som är stora i början, där alla får tycka till. Hur vill vi att Stockholm ska se ut? Hur vill vi att vårt närområde ska se ut? För idag blir det väldigt mycket så att man överklagar och man tänker bara på det som man ser utifrån sitt eget fönster. Vi vill föra en diskussion om hur vill vi att Stockholm ska kunna utvecklas. Det har varit protestaktioner på Odenplan bland annat. Nu blir det Odenplan vi pratar mycket om här. Ja. De har hängt ut de här röda skynkena från fönstren. Planerar ni några slags motprotestaktioner eller liknande för att väga upp debatten? Det finns väl inget konkret i de tankebanorna än, men det är klart att vi har ju funderingar kring mer, så att säga, ut i riktiga världen, så att säga. Vi har ju mest haft en pratat och diskuterat via internet mycket och sådär nu och börjat bygga upp till den vägen. Men målet är ju att komma ut mer i verkligheten, så att säga.
Anders Gardebring och Regina Kevius från Jimby alltså. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack. Strax ska det bli nyheter om Stockholm, Sverige och världen här i Kanal Lokal Stockholm. Jenny.